Slime. Sticky deluxe. Så himla stickig. Men det är mycket slime, så jag har det utomhus, så det kanske blir bra senare. Jag tänkte att jag arbetar upp det lite, och sen när det har blivit bra. Lyssna. Ni kanske inte hörde, men när det har blivit bra, när jag har hållit på ett tag, så filmar jag det och visar er. Så vi klipper väl dit. Några år senare. Det är bättre, men det är fortfarande jättestickigt. Så jag fortsätter hålla på. Ännu fler år senare. Varför är det så sticky? Tusentals år senare. Det är fluga. Jag har arbetat länge. Och det får duga. Det är fortfarande sticky, men det är inte som när vi började liksom. Men det är jättestickigt fortfarande. Jag menar, om jag försöker göra så här boom boom med den, då får jag aldrig någonsin loss den från mina fingrar. Ja, men jag vet inte. Det är i alla fall, jag har i alla fall kämpat så hårt för att få till det jag har. Det är sticky deluxe. Men det är rätt så stretchigt. Men samtidigt så är det inte alls stretchigt. För man kan inte göra sådär typ. Ja. Men till sist kommer det ju bli hårt. Och då kommer jag säkert visa när jag färgar det. För man, det är bra att färga när det börjar bli hårt. För då, för färgen gör att det blir lite löst igen. Tycker jag i alla fall. Och vi får se då vilken färg det blir. Jag tror det blir lila. Men kanske blått. Kanske rosa. Kanske gult. Ja, vi får se. Kanske grönt. Någon färg i alla fall. Och sen om det blir riktigt hårt så tar jag ju lite strössel. För när strösslet smälter så blir det alltid jätte löst och stickigt om man häller i vanligt slime. Men om det är hårt så blir det ju som vanligt slime. Nej. Oh, det får inte få massa pollen i sig. Okej, men det var det. Sticky slime, del 1. Och del 2 kommer ju när, man, när vi kommer. Och i del 2 kommer vi då färga det här sticky slimet. Sådär, ja. Okej, efter mycket slit så fick vi i alla fall det här. Ett slime. Ja.